ska vi dra ner till Maritime där, eller? Har du någonting där? Nej. Konstnären tämjer människans blick. Så det är den ivriga, ljuviga människan som vill ta saker. Och konstnären sätter upp en skärm eller en målad bild som tämjer människan. Och det tror jag är ett ganska bra exempel på hur konstälskande människan är. Skate Coach 2019.